Håll on fire, Mike! Tjena, tjena! Välkomna till Fire Mike testar. Idag tänkte jag testa, som du ser här bakom mig, ice coffee latte. En sån här. Inköp på dollar står. Ja. Men tyvärr, inget pris över vad den kostar, men det var inte så mycket. Men vi får ta och öppna och kolla den. Hur den är. Doftar inte så mycket. Har smakat bättre latte, kan jag säga. Den var vattnig. Ungefär utspädd chokladmjölk som man har blandat med vatten typ. De här Starbucks eller de heter de här. Man kan köpa i affären en liten grön med en gubbe eller kärring i. Definitivt godare. Fast de kostar väl dubbelt så mycket, men de går att dricka. Denna. Nej. Jag vet inte ens om jag får ner den överhuvudtaget, men det tar emot att inte dricka upp det, men vad fan ska man göra? Nej, den är inte god. Så att jag ger den bara 2 poäng av 10. För jag gillar inte det här. Det var inte alls någonting för mina smaklökar. Så jag kan inte ge den några goda poäng. Räck med den bort. Så 2 av 10. Den här himska ice coffee latte från Dollar Store. Ha det nu riktigt, riktigt gott. Så ses vi i en annan video. Tjingeling!